söndagen den 8 oktober år 2017 utanför på Bräckegatan. Han är över 18. Det är regnigt och kallt, ungefär 7-8 grader. Det har regnat hela dagen, hela helgen. Det här är tunnelbanan mot Hässelby som ankom och avgår nu. Och det är en hel del barnfamiljer med barn upp till 6-7 år ofta sådär, som kommer och hämtar sina bilar. Vällingbyhallen ligger precis nedanför här. En del fritidsaktiviteter för barn som pågår på söndagsförmiddagar. Därför är det så mycket trafik från parkeringsplatserna. Hösten kom tidigt i år och kylan. Där borta har vi antennen till 90,5. Hörnet på uttaket om du går att se i kameran. Inspelat söndag den 8 oktober, klockan är efter 18, Vällingby, utanför MRS-studio. Klart, slut.